Slaget om Värmland presenteras i samarbete med CO Värme, Värmlands innebandyförbund, KMTI och Erkomi kontorsmöbelhuset. Det här är väl kul med och när alla lagarna samlas. Riktigt roligt är det. Ett superbra initiativ av Karlstad förstås. Och kul med så mycket folk som börjar ramla in. Intresset är stort för innebandyn. Ja visst, det är Helena, innebandyn växer. Ja, den gör ju det. Jag tror faktiskt till och med att det är den enda lagsporten som växer för tillfället. Och det är ju superkul. Har du någon förklaring att det är så att det är klart det är enklare att börja än till exempel ishockey? Ja, jag vet inte. Den har ju växt starkt under många års tid nu och enkelheten framförallt tror jag. Den kan tilltala många, unga som gamla. Vad säger du då, Camilla? Ja, och jag tänker också att innebandyn har ju vågat gå i bräschen för ganska stora förändringar ganska tidigt. Och det hoppas jag och tror också har spelat in. Vi var tidiga att ta bort tabeller till exempel för barn upp till 12 år och tidiga att ändra tävlingsstrukturen. Så det tror jag spelar in också. Hur resonerar ni några inför framtiden och så? Hur kan ni förvalta det här? Ja, tittar man ur Värmlands perspektiv så har vi varit ganska kaxiga och antagit en tuff vision i form av att bli ett av de ledande förbunderna i Sverige. Och då pratar vi om fler saker än bara basverksamheten som är tävling, domare och utbildning. Och det var idrottspolitiskt framkant, göra innebandyn hörd i fler sammanhang helt enkelt. Vi har något fint att förvalta och det ska vi göra. Den här med halvfrågan är ju en het potatis hela tiden i och med att ni blir fler och fler som spelar. Så är det ju, och den är up and running och vi gör vad vi kan för att påverka det så gott vi kan. Vad säger du, Camilla, runt det med halvfrågan då? För det bångar ju på en del ställen. Ja, men så är det ju. Det är som Helena säger att det gäller ju att vara med och försöka påverka utvecklingen där vi kan. Och även förstås göra det i samarbete med våra föreningar. Karlstad här då, som spelar mot Forshaga, kan vi säga, GS då, Skoghall, Arvika och Hagfors. Det tycker jag var fränt. Det är jättefränt och det är ju förutom att det är roligt att intresset är så stort, det kommer mycket folk, det har varit roligt uppsnack, så är det ju roligt ur samarbetssynvinkel i Värmland. Så det är ett kanoninitiativ, så vi får hoppas att damerna kan hakas på också nästa säsong förstås. Bara herrar, vad säger du om det, Helena? Kanske, ja, det är ju många damer som börjar spela innebandy också, det är ju inte en sport bara för killar. Nej, absolut inte. Och jag hakar på Camilla, det här är ju någonting vi jättegärna ser kommande år också damerna i. Hur tror du det går i matchen då? Jag vågar inte. Jag fegar den. Och Camilla då? Ja, jag får väl vara lite tuffare då. Jag tror det blir målkalas och jag tror Karlstad kniper i slutänden. Men det blir många mål. En sån här match som är lite all-star-match eller vad vi ska säga. Då kan det vara lite öppna spjäll. Ja, men så är det ju. Och det får vi väl hoppas för publikens skull att det böljar lite. Det ser ut att vara mycket folk på väg in också. Ja, redan så tidigt. Det här blir nog succé. Jättekul. Lycka till. Tack. Känner hjärtligt välkomna till Tingvall Allarna i Karlstad och en innebandyfest en fredagkväll här i början av september. Match mellan Karlstad innebandy och Team Värmland. Och Team Värmland är ju en blandning av spelare från Hagfors, Arvika, GS 86 från Forshaga och Skoghall. Jag som hälsar er välkomna heter Lennart Eriksson och vid min sida har jag, precis som jag hade ofta förra året, Alex Bjärski, välkommen. Tack så mycket. Ja, kul, spännande och fullsatt hall också. Det är extra bra. Ja, jätteskoj också. Här nu ser vi också Karlstads första femma att de har inte Kevin Björkström med bröderna Kolding, utan de flyttar upp nummer 37, Simon Sjögren, istället som går in och tar den positionen. Pratade före, men Niklas Ovivård, han svarade att han hade spelat ganska mycket i Karlstad Open, så han ville spara en lite. De har en viktig match mot Mullsjö på söndag. Stämmer, och så har han lite problem med knäna också, så ja. Det kan vara vettigt att spara. Sjögren. Adam Kolling. Se bak på det, Jonas Wiberg här och Christian Persson. Jag ser första fan man kommer se ut, förutom att Sjögren kommer flytta på så kommer Björkström komma in sen. Men annars Sjögren där, det var ju årets rookie kan man säga förra året. Det var årets utropstecken tycker jag. Ja, han gjorde en jättebra säsong, men han har ju ett fruktat skott och kommer han bara till så då smäller det ju. Här ser vi en ny spelare också i Karlstad. Ja, Patrik Kallberg från Strängnäs
som de också har värvat inför årets säsong, också en målskytt, så att det ska bli intressant att se hur han hävdar sig i SSL. Mm. Det klimar bollen. Granlund. Ja, broderar finter och en bra avslutning. Eller, ja. Det har varit bra brodering där, och ja. Mattias Andresen Hansen där avslutar man skottet högt då. Ja, riktigt, riktigt bra spel faktiskt. Där bollen går på som en snöre, det är bra. Börjar vi om igen här. Adam Kolling. Skott för skottpassning där, och det är 1-0 firma Kolling där. Ja, 8-10. Den har man ju sett förut att Tom hittar Adam vid bortre stolpen, och Adam rakar in en tung kasse. Det är ju inte första gången, och säkert inte sista heller. Jättesnyggt spelat. För man ser verkligen att han fintar skott och lägger pass vid bortre, så det är ingen misslyckad skott heller, utan det var meningen. Har ju lite mer tempo i allt de gör, så det blir någon över ibland, och det blir ju Adam Kolling själv där framför mål. Ja, man får lov att säga, om inte den här första femman producerar idag, då blir det jobbigt. Westlund, Pontusson, Jasper Karlsson. Och riktigt rejält krigat där utav Tim Värmland här. Men det är avvägningar. Ja, det är det. Och du ser, här ser vi Arvika killarna. De ligger på rejält här på backarna i Karlstad och vinner bollen högt upp och så nära att de får till en kontring. Elias Hallström där. Agfors försökte att göra en stötbrytning där, och får de inte frislag och mässa, så är det ju minst 2-1. Ja, det är det. Och där har du ju också ett vändning igen här. Och där smäller det. Och där smäller det igen. 15-50 in i matchen, så är det målet av Pontusson då. Stämmer, Pontusson och Westlund som spelar sig fram på kanten, och Pontusson lägger ner på Westlund, får tillbaka den, kliver in och lägger in den. Jansson tar hjälp av Henriksson. Englöv. Mycket skogall där ett tag. Hallberg tappar balansen där. Vi ser han stryka foten. Det var... Jag tror inte det var så farligt, utan det var nog att han fick tyngdpunkten på en fotboll, så att det var nog därför han föll. Mm. Han hade nog ingen fara med det där. Nej, det ser alltid ut att gå bra. Mm, 18.41 här in i första perioden, och Karlstad 2, Team Värmland 0. Ändå ett positivt till Värmland tycker jag så här långt. Ja, herre jösses, jag tycker de ska vara jättestolta med den första perioden, så att ingen träning tillsammans eller någonting, så att de står upp bra. Mm. Hallström. Nilsson till Öhlin. Hallström i kamp där med Pontusson. Palm Gonzalez och Westlund mot Palm Gonzalez igen. Arvidsson. Ja, bra direktpassning här utav Nilsson där, men det är ont om tid för Team Värmland-killarna. Ja, de nyper direkt i den här kampen av Karlstad, så att det går mycket fortare som sagt. Öhlin. Halv minut kvar av första perioden. 25 sekunder. Van Gonzalez. Westlund. Hittar Palm Gonzalez när vi räknar ner på klockan. Palm Gonzalez hittar in med bollen, och det kommer Pontusson bakifrån. Men det är första perioden slut, och den slutar 2-0 till Karlstad. Sammanfatta, Alex, vad tycker du? Nej, ganska väntat scenario. Det som jag ändå överraskar mig lite grann, det är att jag tycker att Team Värmland går ganska högt upp och stöter. Jag tycker det är ganska skoj för publiken och även för dem själva att de får känna på verkligheten också, det och möta ett SSL-lag. Hade nog trott att de skulle backa hem lite mer än vad de har gjort. Men jätterolig första period tycker jag. Ja, skapar ju några chanser också. Men det är klart att det blir lite tid för dem när de ska sätta dit den. Ja, det är så. De har ett helt annat hemjobb också i Karlstad. De vet ju vad som krävs. Och som jag sa förut också, så tror jag att Karlstad har mer direktiv. Att de ska ha sin struktur, vad de ska spela som. Istället för Team Värmland.
Fredrik Stendahl, GS 86, det är kul det här att samlas allihopa. Ja, det är fantastiskt kul att grabbarna får chansen att mäta sig nu innan säsongen drar igång. Så det ska bli kul. Hur är det med föreningen i Forshagar och GS 86? Jo, det rullar på. Vi firar ju 30 år också, så det är ett jätteroligt år att se fram emot. Och nu är vi nya i Division 1 här och ska försöka knappa några värmlandslag i alla fall på näsan och visa att vi ska vara i framkanten av värmländsk innebandy framöver. 30 år, händer det något speciellt då, eller? Vi kommer ha ett jubileum i början på november. Mer information om det kommer ju senare då, men i november i alla fall blir det 13 års jubileum. Hur har ni med aktiva, många som är aktiva i föreningen? Vi ligger på knappt 300 aktiva medlemmar och har ett 40-tal ledare och så är igång. Så det växer. Det känns bra i Forshaga. Ja, det känns fantastiskt bra. Lycka till. Ja, tack. Ja, Björn Arvidsson, Arvika innebandy. Kul att komma till Karlstad och träffa de andra innebandy i Värmland. Jajamän, det var ett bra initiativ det här. Få bort lite... Ja. Nej, men det var en bra presentation av Karlstad när vi kom hit. Så att, det är skitkul. Innebandyn i Arvika, du kan väl berätta lite om den? Ja, den är väl helt okej. Vi är ju med i toppen på Division 1 och det är väl där vi tycker att vi ska vara. Och vi är ganska nöjda med den positionen vi har just nu. Ungdomssidan och generellt i föreningen, kommer det många nya som börjar spela eller hur ser det ut? Ja, vi har ett fint gäng som är på gång som så småningom kommer att gå in i A-laget här och vi kämpar på med de här 18, 16 och 17-åringar och de kommer, vi har några stycken riktigt bra. Innebandyn populär i Arvika? Mycket. Vi har ju en full sporthall i stort sett varenda hemmamatch och det är en folkvandring. Nilsson i teckning här, Kristoffer Nilsson från Arvika då för... för Team Värmland emot Christian Persson. Ja, Christian är ju nedkänt duktig tekare så han brukar inte förlora många teckningar. Men inte lika viktigt med teckningar innebandy som är till exempel ishockey. Nej, men att du inte har några i anfallszon, utan du har dem oftast i hörna eller på mittplan. Mm. Granlund. Ta hjälp där utan Nilsson, får tillbaka. Wiberg. Sjögren. Tom Kolling. Ta hjälp av Adam Kolling. Wiberg, skott. Och Kenny Skovlund ytterligare en räddning. Hallerstedt tappar bollen. De är två mot etta. Hallberg, åh, lite tufft där för Andreas Jansson. Men det blir efter 2.31 in i andra perioden så blir det... Noterar 2.31, 3-0. Hallberg... Ja, han skjuter på Andreas Jansson som inte hinner undan utan det blir ett så kallat självmål där. Det var inte mycket mer Andreas kunde göra det. Bra gjort av Hallberg tycker jag och går runt målvakten och så han får tom kasse. Mm. Nu ska vi se om det rinner iväg lite grann här nu då kanske. Här ser vi femman som hinner nu för Tim Värmland och sjunker ner väldigt, väldigt långt och ger Karlstad möjlighet att kriva in i plan och få avsluta. Åh, fräckt! Fräckt ifrån Elias Hallström och... blir det ett frislag eller är det till och med så att han får sätta sig 2 minuter? Nej, men det är en utvisning på Jonas Wiberg för låsning av klubban. Mm. Får de chans att spela powerplay här? Ska bli intressant att se vad vi kan åstadkomma. Ja. I Team Värmland. Dra för avslutet där, men lite... Där kommer avslutet ifrån... Per Hallerstedt, var det där de ville ha det eller på från vänstersidan? Ja, det är antingen Per Hallerstedt eller så är det Albin Englund som ska avsluta. Mm. Vi kommer se mer avslut på kanterna här. Mm. Om de nu får låna bollen och mer. Ja, det är Kaple. Nilsson Allansson. Kommer skott.
1.32 kvar på den här utvisningen. Plockar man igen här. Hallerstedt. Jansson och skott utav Englöv. Ja, försöker. Ja, de försöker med sån här lägen när det är powerplay så gäller det att få skotterna på mål så det kan bli returer och sånt. Det är inte ge bort bollen för nu blir det jobbigt att få tillbaka den igen. Mm. Persson. Får Torén i ryggen och får ett frislag. Här ser man ju också att det är lite försiktiga ändå mot varandra. Så det är ju skönt att se att de inte smäller på helt i onödan. Nej. Nej, rejält ska det vara, men inga skador då helst. Ja, de kliver ju inte undan. Oj, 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 vad snyggt där utav Oskar Torén där. Tom Collin lite irriterad. Han tyckte att han gjorde det där på ett okej sätt. Men det tyckte inte domaren. Och skott! Det skott ifrån Andreas Henriksson och... vänder det igen, Adam Kolling. Adam Kolling till Sjögren och det är efter 8.50, 4-0. Jag ser väl först ett läge för att Tom Kolling egentligen kan åka på en tvåa för fasthållning. Sen går det så fort tillbaka och så vänder Karlstad så gör de 4-0 istället. Mm. Det är Adam Kolling till Tom Kolling. Ja, det är Tom till Adam. Ja, som vanligt. Ja, som vanligt. Men det ser också, tittar man också så är Adam på den här kanten först och släpper bollen och går, springer runt kassen och visar sig vid botterstolpen. Då vet ju Tom att han är där så fort han får den så skickar han dit den och det står han ju. Nej, de hittar varann i sömnen de två grabbarna. Det är kul att se. Det är Gryd. Lite för natt där. Får tillbaka. Tar hjälp av Hallberg. Ah. Hallberg in till Hulkenen och det är mål. Och därefter 11.47 in i andra perioden så är det 6-0. Kul att se att Hallbergs hot inte var något värre än att han kunde fortsätta spela matchen också. Det är bra. Nu börjar det att rinna iväg lite grann här då. Sjögren. Det känns som Karlstad håller i bollen för att ta sista avslut innan periodpaus. Mm. Kommer där Sjögren, kommer det ett skott där till 19-23, det är 19-23, 7-0, Simon Sjögren. Ja, du sa att de skulle vänta med avslutet, tycker du är det för att man ska ha det i ryggmärgen sen längre fram eller? Ja, jag tror det, för det är normalt sett så ska man inte ta avslut 19-23. Nu satt ju bollen, jag tycker det är ganska... Visst, bollen går i mål, men normalt sett så är det ganska dåligt avslut att ta. För får motståndarlaget tag i bollen så får ju de chans att göra sista avslut innan periodpaus. Och det mesta man kan få emot sig, det är ju ett mål i baken när det är 10 sekunder kvar. Ja, och gå in med det i omklädningsrummet. Exakt, för det höjer ju andra lag och höjer det ju. Mm. Men hade det varit en SSL-match så tror jag inte att Simon Sjögren tar avslutet det, utan jag tror att i den här matchen kunde han göra det, men jag tror inte han gör det i en SSL-match. Nej. Jansson. Torén. Men det är fräckt där Englöv, men kommer inte hela vägen in. Nej, Albin Englöv är en lurig spelare. Han tar de mest konstiga avslut när man kan. Oj. Och där går signalen för andra perioden. Där, som du sa här så inte riktigt lika bra andra period som den första. Men vad förväntar du dig inför tredje då? Jag förväntar mig en liten slutspurt av Tim Värm att hon ändå ska försöka spräcka nollan. Det är alltid skönt att göra ett mål. Om det blir 9-1 så är det ändå skönt att göra ett i bakom på Karlstad. Jag tror. Och Karlstad vill säkert bevaka och hålla nollan för att det är också en... Man får med sig positiv energi och sånt att man håller nollan. Så att, nu kommer det att lytta in lite nytt folk i Karlstad, eller Tim Värmland här skulle jag tippa också. Så att, nya fräscha. Ja, men man ser också den stora skillnaden är väl första femman. Har de gjort 5 av 7 skulle jag tippa att de har gjort. Va? Så att, det är klart att det är den stora skillnaden.
Jonas Ekman, Hagfors innebandy, trevligt att ni är här. Ja, det är jättetrevligt att vara här. Det är kul att få en inblick i hur Karlstad gör sin satsning och hur det är organiserad. Och sen träffade jag andra division 1, eller representanter också. Jättekul. Innebandyn är stor i Hagfors, ni har ju innebandygymnasium. Men du kan väl berätta lite om innebandyn i Hagfors? Ja, som du säger, innebandyn har växt sig ganska stor i Hagfors. Vi har ett gymnasium som har fostrat ganska många. Vi har haft medaljer på SM både på herrsidan och på damsidan, som en helt annan förening, då, Hagfors IF. Men nej, det är bra tryck. Det är kul. Absolut. Division 1, eller en lagom nivå? Ja, det är väl en lagom nivå. Vi ska väl inte sticka under stol med att vi var sugen på Allsvenskan. Vi var i finalen i fjol och vi siktade väl på det, absolut, när vi var där. Men det är en bra nivå, särskilt för gymnasiet. Då känns det lite mer rimligt för tredjeårskullen där att kunna få spela A-lags innebandy, så är det ju. Men det är klart att sikte på Allsvenskan, det har vi. Mycket stor sport i Hagfors? Mycket stor sport. Den är stor sporten i Hagfors? Innebandyn är jättestor. Valsarna har ju varit störst när det gäller speedway, men nu är det Allsvenskan. Innebandyn är nog mest populär idag, det vågar jag påstå. Minst den mest aktiva? Ja, det är det. Absolut. Vi har en fruktansvärt bra bredd när det gäller knatter, små, jättesmå. Där ligger vi högt. Och det är kul. Lycka till. Tack så mycket. Ja, Anders Hägglund, Skoghall, stor förening. Ja, väldigt bra ungdomsverksamhet både på pojk- och flicksidan, så de ligger bra med. Hur ser du på det här initiativet och samla division 1-lagen här då? Jag tror det här är jättebra för värmländsk innebandy. Nu är det inte bra att det är så många division 1-lag i Värmland just nu, utan ett av de här lagarna, Skoghall, Hagfors, Arvika, GS, vill vi få upp i Allsvenskan, och så skulle det gynna ännu mer liksom för värmländsk innebandy. Hur ser du på den här konkurrenssituationen som är då? Konkurrenssituationen, det blir ju knivhårt liksom. Alla vill ju ha de bästa spelarna utav de här division 1-lagarna, så det blir lite tuffare, men Skoghall är duktiga på att ta fram egna produkter. Det kan bli många derbyn till vinter då? Jättemånga fina derbyn, och det är ju fantastiskt kul att spela det och vara med som ledare också då. Så det ser vi fram emot. Lycka till. Ja, tack. Två perioder spelade Alex och 7-0 på tavlan. Ja, det är inte så, det är ju två divisioner som skiljer på spelarna. Ja, just siffrorna tycker jag inte vi ska titta så mycket på, utan det som hände var att det blev kvaliteten på matchen från Team Värmland. Först vann lite grann i andra perioden jämfört med första. Mm. Sen vad det beror på, det är svårt att se. Det kan vara trötthet, det kan vara nervositet, det kan vara allt möjligt. Men det var en skillnad på kvaliteten i innebandy i andra och respektive första. Men vi får se. Ska se om vi bädrar lite andra spelare kanske också i Team Värmland här då. Ja, de tar väl tillbaka några som vilar från period 2. Sebastian Gren spelade ju inte, och inte Hansen heller. Och jag tror inte Gustav Arvidsson spelar speciellt mycket i andra. Så att de går väl runt lite på sina killar de har. Mm. Ska väl säga det återigen här, att det är alltså ett hopplock det här för den som har kommit in sent i sändningen. Det är ett hopplock av fyra division 1-klubbar här. Skoghall, GS 86, Forshaga, Arvika och Hagfors. Och både du och jag tycker, wow, vad kul att man samlas så här och kickar igång säsongen. Ja, men definitivt. Sen tycker jag att den viktigaste grejen med det tycker jag att man sammansvetsar Värmland till att se att Karlstad har ett SSL-lag och de övriga får med och bidra om det finns någon talang som de kan ta över. Så jag tycker det är jättebra. Ja, de verkar ha snackat lite för om olika former och alla vill ha innebandy väl. Ja, det får vi verkligen hoppas, och det är så verkligen att jag tycker vi har fått lite mer sammanhållning också inom Värmland, och det behöver vi. Det är nyttigt att vi får bolla Karlstad SSL i både här och de sidan. 1680 kronor. Nu pratar vi om insamlingen här då, som vi har haft där också. Fritidsbanken som är med här runt matchen då. Ja, det är kul att höra att det är ändå så Fritidsbanken mycket pengar. Ligger väl i Forshaga där, och man byter grejer så att fler får idrotta. Men det problemet har ju inte innebandyn på det sättet riktigt, så kanske en del andra sporter, för att det ökar ju antalet. Innebandy är väl den sporten som fortfarande växer mest, och det är positivt som sagt, men det finns andra sporter som lider mer än vad vi gör. Men kul ändå att de får in 19 000 kronor som de kan förvalta till något vettigt. Ja. Då åker vi igen. Som ni ser så byter man inte sida heller, utan
Och varför ska man göra det för? Nej, egentligen finns det ingen anledning. Det är inte så att man har fördel att vara på en eller annan. Det är inte motvind eller att det är någon sol i ögonen heller. Så det spelar egentligen ingen roll, tycker jag. Nej, det var inte som förr i tiden i ishockey. Man bytte det halva tredje perioden. Nej, exakt. För det kunde vara medvind eller motvind när man spelade på uterink då. Ja. Ja, då åker vi Persson. Kolling. Kolling. Ja, överspelade det lite grann kanske. Ja, lite slarvigt passade Adam där till Wiberg faktiskt. Men det är sånt som händer. Mm. Ölin tillbaka in igen. Ska bli kul att se om Värmland tar tag i och försöker hålla ihop det nu som inte, så att det inte rasar iväg. Skott där från Andreasson Hansen. Ja, Hagfors alltså, som vi sa, har någonting på gång och nära allsvenska Skogall då, och Fors och Arvika, var det för någon koll där? Vad kan de ha för mål, tror du? Nej, jag har ganska bra koll på den snittserien, och jag tycker att Skogall är ju favoriter till seriesegern tillsammans med Västerås och Lockerud, Mariestad Lockerud. Ja, Hagfors kommer vara med. Arvika har ju tappat väldigt mycket spelare och det är klart att det kommer väl att kännas av, men det är ändå svårspelade hemma i sin lilla hall. Men däremot GS så tror jag kommer att få lite svårare att hänga kvar faktiskt, det tror jag. Sargen rammar igen här. En avvaktande utvisning också där på Gonzales Palm här. Knuff i ryggen över Sarg. Mm. Får vi chans på? Samma veva där, då kan vi se det avvaktande som man säger här, och det kan ju som sagt bli lite powerplay då. Eller det blir ett powerplay. Det blir det, får vi se om vi kan förvalta det på ett bättre sätt än förra. Mm. Skott från Englöv där, och det är verkställt den utvisningen, och Gonzales Palm får sätta sig där. Ja, det var lite onödig tackling, han är ju där, han behöver inte trycka till honom över sargen faktiskt, utan bara stå istället, men det blir så i stridens hetta att man tänder till lite. Och så får vi ett skott ifrån Arvidsson Arvika. Försöker hitta ett diagonalpass där, men får inte fram det riktigt. Nej, svårt att nå ett sånt pass faktiskt. Det är egentligen bättre att rulla runt och komma till avslut. Jag ser återigen när Arvidsson skjuter. Träffar inte Värmland mål. Det måste man göra när man ska få utdelning på powerplay. Kommer det ifrån, utifrån Nilsson här? Kristoffer Nilsson, men i gavern. Arvidsson bryter. Snyggt bakom ryggen och får tillbaka också. De visar att de kan lira. Absolut. Nilsson. Det kommer skottet lurigt. Ett touch. Mm. Får vi se, nu kommer Hagfors-kedjan in. Ska vi se om de kan ha ett etablerat och inspelat powerplay. Vi får se här. 39 sekunder kvar av powerplayet här. Väldigt duktigt. Ja, jag har haft bollen här på sist. Men de är stressade lite mer när börjarna blir lite lösa. Man minner ju ingenting där. Absolut inte. Här ser man ju också fyra riktigt rutinerade killar som är inne och spelar boxplay för Karlstad. Ja, får börja om här. Hallström tar hjälp av Skog. Hallström. Fastnar med skottet och vändning där, men snyggt ut av Skog där. Då kommer det skott. Brokvist. Jag ser fort Karlstad vinner boll i boxen. Sticker han Adam. Ja. För att kunna få en boll. Skog tappar bollen. Gonzales Palm. Passar. Ja, det blev för mycket där. Ja, minst en. Minst en ska vi säga. Ja. Både Palm och Adam Kolling hade tom kasse där, så att de borde kunna lagt in den på. Det är lätt att bjuda på sånt när man leder med 7-0. Mm. Persson. Kolling. Kolling. Adam Kolling tappar bollen. Vänder det. Läge. Englöv, man får inte riktigt till det avslutet. Återigen är det Skogalkedjan som skapar lite chanser framåt. Albin Englund har ju varit inblandad nästan allt som Värmland har skapat idag. Mm.
Ja, ligger på bra nu Värmland här och vinner tillbaka boll. Jättebra. Det känns som Karlstad, eller redan har spelat av matchen, att de bara väntar på slutsignalen faktiskt. Det är första femman som försöker skapa lite framåt. De andra rullar runt lite grann tycker jag bara och vill få tiden att gå. Mm. Men bra, definitivt bra gjort av Hagfors-kedjan. De låg på och vann boll bakom kasse. Och... Det är läge för Westlund. Ja, och där ringer det. 14-21. Ja, in snyggt. I tredje perioden. Jag springer de bort sig offensivt. Team Värmland är det... Återigen straffade direkt. Mm. Bra att ta Gonzales palm där. Hittar Westlund framför kassen som drar målvatten längre upp en tom kasse. Ja, var tänkt att skjuta det men tappar bollen halvt och vänder det. Hallberg. Hallberg är en kille som går in. Ja, jag skulle tro att han bland, på tre är han ju definitivt med. Sen får vi se hur det blir på två. Det beror på hur du... Hur vill spela. Kommer ju från Allsvenskan också så man vet ju inte riktigt. Det kan ju vara passa honom bättre. Nej, det vet ju i alla fall Karlstad när vi var, när Karlstad gick upp första året då från Allsvenskan var han överlägset. Det kom upp och åkte ut men det var ju chanslöst. Ja, på samma gång så är spelet mer uppstyrt i SSL än vad det är i Allsvenskan också. Det kan ju också vara en skillnad. Det är det definitivt. Som jag sa förut också, man blir straffad mycket, mycket mer i SSL än vad man blir i Allsvenskan. Mm. På samma gång som jag menar att det kan vara spelare som kommer från Allsvenskan som kanske mår bra utav det också. Det ja, sen har ju omgivningen är ju väldigt viktig också. Vad har du runt omkring det? Här får han ju bra spelare i alla femmer han spelar. Så det är klart det kan höja honom också. Så att det tycker jag inte... Västlund igen. Går ihop med Henriksson där. Får frislag med sig med 2 minuter och 45 sekunder kvar av den här matchen. Man är lite orolig varje gång Westlund är involverad i en sån här grejer. Han är ju så explosiv i kroppen så man är rädd att någon muskel ska gå på honom hela tiden. För att han är ju så enormt stark. Mm. Nu kommer läget här. Det blir lite smånätt därifrån Englund. Kanske skulle ha gått på avslut där. Tycker jag definitivt. När du får sådana lägen i fri ensam så ska man absolut avsluta. Real kamp igen. Och där har vi igen där! Bra räddning av Westerum, mycket bra räddning. Ja, får de några chanser där till Värmland. Som man sagt tidigare, Englund är involverad i det mesta som händer framåt. Mm. Man är ju en riktig måltjuv också. Så. Nilsson Allansson, det bara återstår 40 sekunder av matchen. Snyggt gjort där utav Hedlund. Ja, en liten luring. Ja, vi sammanfattar matchen. Alex? Ja, nej, jag tycker det är egentligen vad man hade förväntat sig. Jag tycker första perioden och tredje perioden tycker jag Värmland ska vara jättenöjda med. Period 2 sjunker de ner lite för mycket, tappar tempo. Inte alls samma intensitet, men Karlstad ser väldigt starka ut. Man ser att de går inte på full fart idag och ändå presterar de 9 mål framåt och håller förmodligen också nollan bakåt. Nu har de tagit ut målvakten till Värmland där också. Mm, roligt att man försöker det här. Ja, jag tycker det är en bra match. Det är roligt att se och mycket folk framförallt. Jag hoppas verkligen att folk kommer tillbaka under serielunken också för Karlstad. För ja, det behövs, publiken behövs. Ska Lie kanske göra ett mål? Nej. Nej, det gör han inte. Torén, Klein och där är matchen slut. Ja, Karlstad premiärspelar här alltså den 14 september mot Torén-gruppen. När man vill sammanfatta eller lagarna då så något lag tycker du från de här division 1-lagarna bör klara en allsvensk plats? Ja, jag tror att något av dem, det jag tror mest på är att som det ser ut på truppmässigt sett så tror jag Skoghall är det starkaste lag. De var ju ändå klara seriesegrare förra året och jag tycker de har ett bättre lag i år än de hade förra året. Så att de kommer med i toppen. Hagfors är alltid luriga. Och Arvika är mycket tuffa på sin egen hemmaplan. De tre tror jag kommer blandas i bland de topp 6. Två av dem tror jag är till och med topp 4. GS 86 från Forshaga så nykomlingar får det värre. Karlstad slutspel. Jag tror och hoppas verkligen det. Det vore väldigt kul för värmländsk innebandy.
Ja, då tackar jag Lennart Eriksson för att ni har varit med och lyssnat på matchen här och sett på matchen. Och jag tackar dig Alex Pogalski för att du ställde upp. Tack så mycket. Ha en trevlig kväll. Slaget om Värmland presenteras i samarbete med CO Värme, Värmlands innebandyförbund, KMTI och RKMI, kontorsmöbelhuset.